Hej, Charlotte heter jag och jag jobbar på Riksantikvarieämbetet. Här sitter jag i en skola från 1910-talet och funderar på alla de ungar som har suttit här i bänkarna och kämpat med rättstavningslära och välskrivning och allt som de skulle lära sig. Och varje år så kommer det tusentals människor hit och upplever hur det var att gå i skola för mer än 100 år sedan. Och så från chansen att reflektera över hur det är att gå i skola idag, här och på andra ställen i världen också. Det här är väl en passande ram till oss när vi ska prata om just skola och kulturarv. I två års tid har Riksantikvarieämbetet haft ett uppdrag från regeringen att kartlägga kulturarvsarbetets betydelse för skolväsendet och att främja samverkan mellan skolväsendet och kulturarvsinstitutionerna. Det här uppdraget har vi genomfört tillsammans med Riksarkivet. Statens kulturråd och Statens skolverk har också bidragit till arbetet genom att lämna synpunkter. Och det här är tänkt att lägga grund för hur vi ska fortsätta främja samverkan mellan skola och kulturarv framöver. Om vi tar museerna som exempel så finns det en lång tradition av samverkan mellan skola och museum i Sverige. Redan på 1870-talet så finns det till exempel dokumenterat att man gjorde skolbesök på Nordiska museet. På 1990-talet satte vi fokus på museibesökaren och ett begrepp som delaktighet blev centralt. Förväntningarna på museernas medverkan i den demokratiska samhällsutvecklingen ökade ännu mer. Och den kommunikativa förmågan hos museerna sågs som viktigare. Från uppdraget innehåller förstås detaljer och exempel som inte har rymts här. Hela rapporten går att ladda ner på Riksantikvarieämbetets webbplats. Sist, men inte minst. Riksantikvarieämbetet kan förstås inte göra det här på egen hand. Vi behöver också i fortsättningen arbeta tillsammans med andra som också tycker att det är viktigt att skola och kulturarv samverkar.